Det händer en annan ganska spektakulär grej idag också, kan vi väl säga, som vi ska prata om nu. Ja, det här är ett av de mest omskrivna kriminalfallen på senare tid. Det handlar om den 41-åriga kvinna som sitter häktad misstänkt bland annat för mord och mordförsök på sina föräldrar i en sommarstuga i Arboga. Och sen var det då hennes man som drunknade förra sommaren. Och idag så kommer han att tas upp ur sin grav för att genomgå en rättsmedicinsk undersökning. Mm. Och här finns också en häktad 18-årig pojkvän i soppan, Elisabeth Massi Fritz. Ska vi ta det här från början? För det är en soppa, måste man väl ändå säga. God morgon. Det är många turer i det här målet. Och lite ovanligt för Sverige, kan jag tycka. Men den 3 augusti får polisen in ett larm. Och man åker till en sommarstuga utanför Arboga där man hittar en död 68-årig man och en svårt knivskadad 63-årig kvinna. Det är också kvinnan som larmar polisen. Och man misstänker ju då att det är brott som ligger bakom, allvarliga brott som ligger bakom. Kvinnan, den 63-åriga, hon blir misstänkt för brott. Men efter hennes första förhör så avskriver man ganska snabbt de misstankarna mot henne. Och fokus börjar riktas mot parets dotter, den 41-åriga kvinnan och hennes 18-åriga sambo. Och sen är det faktiskt många turer också kring det här gripandet. Det tar 2 hela veckor innan någon grips. Och den 16 september så grips paret första gången, men släpps ganska så snabbt. Åklagaren tycker inte att det finns tillräckligt med bevis för att begära de häktade. Och de släpps den 19. Och sen så grips de igen. Och den här gången så grips de i Oslo. Och det är, nu ska vi se vad datumet var, 30 augusti. Och de förs då till Sverige, häktas. Och är sedan 30 augusti helt frihetsberövade. Och brottsmisstankarna lyder försök till mord på kvinnan som överlevde och mord på den här äldre mannen som är 41-åringens pappa. Men varför sitter de häktade fortfarande? Det är ganska lång tid här. Ja, det är ju inte ovanligt att man sitter häktade så här länge. Och de kommer ju sitta häktade så länge förundersökning pågår och så länge misstankar mot dem existerar. Och innan de greps nu andra gången så misstänker jag att polisen måste ha hittat någon teknisk bevisning i den här bilen som man letade efter. Och det visade sig då vara kvinnans bil. Den var registrerad på hennes företag. Men sen så nämnde ju ni den här gravöppningen. Ja, hur kommer den in i bilden? Ja, det är också en parallell förundersökning. 41-åringens kvinnans man drunknar förra sommaren. Och man gör väl en sedvanlig kroppsbesiktning men finner inte att det finns några brottsmisstankar. Och som jag har förstått det så är det ingen åklagare som är ansvarig för den här förundersökningen utan det är en polisutredning. Den läggs ner, målet avskrivs. Men man får då veta ganska kort tid efter att den här kvinnan hon ansöker om en livförsäkring där hon då är förmånstagare och ska få hela 2,5 miljoner efter den här drunknade mannen. Lite misstänkt kan man tycka. Ja, det kan man tycka. Och därför anar faktiskt försäkringsbolaget misstankar. Så de gör ju en egen utredning och vägrar att betala ut pengar till den här kvinnan. Och man misstänker också då att det är kvinnan som har tecknat den här försäkringen i mannens namn då. Och försäkringsbolaget begär alltså överprövning hos överåklagaren som i augusti då, den 29 augusti beslutar Marianne Ny om att inleda förundersökning. Kvinnan är idag även där misstänkt för försök till grovt bedrägeri. Och dock finns det inga misstankar mot henne ännu i varje fall, så ska man säga, beträffande mordet. För man vet inte om mannen har blivit mördad eller om det är
en olycka. Men jag antar att man tänker att det ligger i farans riktning att han blir mördad om man nu öppnar en grav. Ja, minst sagt. Det är ju ytterst ovanligt att man öppnar en grav i Sverige. Det ska till starka misstankar. Och det säger ju också överåklagaren att det finns omständigheter, skriver man i beslutet, som talar för att brott kan ha begåtts. Men det är ändå viktigt för oss att säga att hon har inte delgivits misstankarna. Och både kvinnan och 18-åringen är också viktigt att understryka att de förnekar brott. Så det är åklagaren då som måste bevisa. Hur kommer den här 18-åringen in i bilden då? Ja, som jag har förstått så har ju han bott tillsammans med den här kvinnan sen har de inlett en relation. Och där finns det också uppgifter från kvinnan själv att han inte ska vara 18 år utan 25 år. Så att det kommer vara fortsatt lite rörigt i det här målet. Men idag lite så kommer snabbt, det ju hända lite saker då. Och det är ju för att man vill kunna finna en dödsorsak. Och då ska man göra en förnyad kroppsbesiktning. Finns det inre skador, finns det yttre skador? Och man gör också en mängd prover. Har han blivit förgiftad? Finns det läkemedel han har tagit? Har han blivit drogad? Och det kan man göra på en kropp som har legat så länge? Ja, egentligen är det ju inte så länge. Men man hoppas väl att kunna göra den här kroppsbesiktningen och att den ska ge någon form av förklaring till just dödsorsaken. Det är därför man gör den. Elisabeth, för frågan sista grej. Vi pratade tidigare om just den här gravöppningen som ju är i Gustavsberg utanför Stockholm. Just det. Transportstyrelsen har stängt av luftrummet ovanför Gustavsbergs begravningsplats. Varför gör man det? Ja, det gör man ju av respekt dels för polisens arbete men också för anhöriga. Det är ju väldigt känsligt att öppna en grav. Men nu, som jag har förstått av det jag har läst, så har ju de anhöriga tycker det är bra att man gör nu en förnyad kroppsbesiktning för de har misstänkt att deras son faktiskt var utsatt för ett mord och inte en drunkningsolycka. Mm. Vi får se om det blir någon klarhet i den här, men ja, historien fortsätter. Vi kommer följa upp det här målet, det kan jag lova. Noga. Tack Elisabeth Nancy Fritz. Tack själva.